direkt dämpan här. Mm. 3000 cc. Oj, oj, oj. Fan, det är dyra grejer alltså. Pilla inte. Nice, nice, nice. Vilken nu. Lämna en kommentar down below om du var här. Nu är vi. Nu har vi. Ja.
säger något som har krockat. Filip ska lära sig hur man kör cross. Hur man kommer iväg med en cross. Kom igen då Filip! Vad är det där? Genom att se så går det inget bra på Filip. Komma iväg med dragläget. Släpp! Kom igen då! Tredje försöket! Nej, sista! Ja.